4103, skriv de fem första talen i den geometriska talföljden där första talen är 8 och kvoten är 3. Så har vi A där då. A är 8, sen K är 3. Så har vi 8 och sen har vi 8 multiplicerat med 3. Sen 8 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. 5 första. 8 multiplicerat med 3 upphöjt till 3. Och sen 8 multiplicerat med 1, 2, 3, 4. 3 upphöjt till 4. Så har vi 8. 24. Vad blir det? 9. 72. 27 gånger 8. 216. Och sen har vi 81 gånger 8. 648. Sen har vi B. A är 80. Och sen K är 0,5. Så har vi 8, 80, multiplicerar 0. Första är 80 och sen 80 multiplicerar med 0,5. Sen 80 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Sen nästa blir det 80 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 3. Och sen 80 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 4. Så har vi 80. Hälften av den är det 40. Sen hälften av 40 blir det 20. Sen 10, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det blev så.